På söndag firar vi 1 miljard sålda lotter med extra jubileumsvinster. Sen blir det stor guldkväll, Gunde. Jajamän. På påskafton kommer Agneta och jag bjuda på massor av underhållning och ett extra bingospel. Och i månadsfinalen veckan efter fördelar vi miljoner i kontanter till massor av vinnare. Tre gyllene veckor, start 20 mars. Köp bingolotter.